tålamod, skicklighet, räkna, rumslighet. Mina barn kom in med andan i halsen. Mamma, mamma, en farlig tant. Nej, hon är inte farlig. Det är bara Hanna. Hon kom gåendes i en lång, svart, gammaldags kappa med sin fotogendunk på styret. Hon sov i en liten säng och lagade mat i en ålderdomlig skånsk ugn över öppen eld. Hon hade vare sig el eller vatten indraget, men telefon, det hade hon fått. När Televerket drog telefonledningar ville de dra tråden över hennes mark. Så
Först ville hon inte. Men sen ändrade hon sig. Med villkoret att hon fick telefon indraget utan kostnad. Hur mycket kunde en kvinna på landsbygden vid 1900-talets början bestämma själv? De vävde sin hemgift, men den kom aldrig till användning. De växtfärgade allt garn själva. Den 3 oktober 1985 dör Hanna Olsson, 89 år gammal. Då har hon levt ensam på gården i 32 år efter det att hennes syster och far gick bort på 50-talet. Jag ville aldrig att väven skulle ta slut. Då var det min systers tur att väva. Och jag fick göra de vardagliga sysslorna. Mjölka, laga mat, spinna, karda, var på åkern. Det var mina lyckligaste stunder. Stunderna vid väven.